35 och 42, jag har lagt två olika kvadrater här nu då. Mätt längden på sidan och beräkna kvadratens omkrets. Jag vet inte i er bok, men den som jag har skrivit här är 2,5. Så 2,5 här. Centimeter skriver jag. Säger jag då. Det är inte säkert, men jag säger 2,5. Okej. Okay. Sidans längd minskar med. Nej, mättlängden. Omkrets skulle vi ju. Så omkretsen för den här, jag skriver här, blir 4 multiplicerat med 2,5 centimeter, så får vi 10 centimeter. Okej? Okay. Sidans längd minskar med 20%, så har vi ano då, så har vi 10 centimeter. Vad säger facit? 10 centimeter den också. Så jag hade rätt då att det är 2,5. Jag har inte mätt. Men när det skulle bli nu då, den skulle minska med 20%. Så har vi 2,5. Multiplicerar med 0,8. Varför det? Därför att det är det nya värdet då. Så 5 gånger 8 är 40. 16, 20. Och det är 2 decimaler, då blir det 2 centimeter. Så här är det bara 2 centimeter. Så omkretsen här nu blir det 4 gånger 2, blir det bara 8 centimeter. Okej. Okay. Med hur många procent minskar omkretsen i C? Ska vi titta på C. Ser den. Omkretsen blir det skillnaden, så 2,5. Så drar vi med 2, dividerar med 2,5. Så har vi 0,5, dividerat med 2,5. Med 2, så får vi att det är en femtedel. Då blir det 0,20 eller 20%. Då minskar det med 20%. Också. Med hur många procent minskar omkretsen? Ja, just det. Det är också 20% när man minskar det. Ska vi prova olika längder då? Kan vi väl börja med 5 då? Nej, 6 kan vi börja. Okej? Okay? Kan vi börja med 6. Och då omkretsen är lika med 4 multiplicerat med 6. Då har vi 24. 24 centimeter. Och den nya måste vara 0,8 multiplicerat med 6. Och då har vi 48, 4,8 centimeter. Och den nya omkretsen blir 4 multiplicerat med 4,8 centimeter. Vad fick vi då? 4. Aha. Multiplicerat med. Vad blir det? 0,8. 0,8. Så, är lika med 3,2. Så det är 3. Nähe. Vad gör det jag nu? Förlåt. Jag gör det fel. Okej, okay. Jag gör om. 4 gånger 4 multiplicerar med 4,8. Nu, kanske. 19,2. Så blir det 19,2. Så har vi 24. Så drar vi 19,2. Dividerar med 24. Så vad får vi då? Min räknare igen. 24 minus 19,2. Är lika med. Dividerat med 24. Det är 0,2 också. Eller 20%. Ska vi titta med 10 så att det blir. Ja, det är okej med 10. Det är lättare. Omkretsen blir 4 multiplicerat med 10
centimeter där, centimeter, förlåt. Så var det 40 centimeter. Så har vi 0,8 multiplicerat med 40 centimeter. Så vad får vi? 32 centimeter. Omkretsen då, den nya omkretsen, det blir 4 multiplicerat med 32 centimeter. Då får vi 828. Nej. 4 gånger 10. 4 gånger 10. Här är det problemet. Det är inte 40. 10 ska det vara där. Det är därför. Och då, den här är 10. Så var det bara 8. Så har vi 8 där. Nu. Så blir det 30. Centimeter. Så har vi 40. Så tar vi med 32. Dividerat med 40. Så har vi 8. Dividerat med 40. Skriver jag här nu då. 40. Subtraherar med 32. Då har vi 8 dividerat med 40 igen. Gamla värde. Så får vi också 0,2. Lika med 20%. Så min slutsats. Vår slutsats. Ja. Vad har vi? Det är alltid 20% mindre. Så det ska vara alltid 20% mindre. Om sidan minskar med 20%. Omkretsen är alltid 20% mindre om sidan minskar med 20%. Ska vi titta med x? Nu då, x centimeter. Så omkretsen måste vara 4x. Om vi har 0,8 multiplicerat med x så får vi också naturligtvis 0,8x. Omkretsen måste vara 4 multiplicerat med 0,8x. Får vi 3,2x. Så har vi fyra x subtraherar med 3,2x dividerat med 4x. Och den här får vi 0,8x dividerat med 4x. Och 0,8 dividerat med 4 är 0,2. Hoppas jag. 0,8 dividerat med 4 är lika med 0,2. Eller 20%. Och det stämmer då även när vi har vilken sida som helst.